Välkomna till Ålandrum. Otroligt schyssta videoblogg. Idag så ska vi göra morsbyt. Fås upp. Fås och kaj. Det kommer gå bra. Check it out. Jag ska också ta mig ut. Måste bryta cirkeln och få ett fucking slut. För ormarna i gräset tar bebbe in och ut. Helt schizofren, det är så jävla sjukt. Att allt är runt omkring mig gör mig så berörd. Jag blir så jävla störd, kan inte koncentrera. Och alla dessa falska, ja de blir bara flera. De vill alla dela på allt som jag har. Och sen när det är slut så finns de inte kvar till betongbarn. Se runt omkring, ni vet att Aina spanar. Så jävla brorsan spring, för han som står där borta. Jag vet att han är krim och han vill ha sin provision. Cirkeln känns så sluten, se upp för hans patron. I denna världen vill alla ha hans position. Vi jobbar i tron, som de till oss matar. Nere på gatan, är det lätt att hata. Och så styr upp nu mot Joel. Så ja. Och vrid kroppen, vrid brädan uppåt. Så ja, perfekt. Mer så. För när kärlek blir till svek, vår verklighet. I denna cirkel så är det ingen lek. För i jakten på valuta, den första börjar pruta. Den andra börjar skjuta, den tredje tar en spruta. Snälla Gud, säg mig, hur fan ska skiten sluta? Ska gå ut från min port, kanske lämna min ort. Stället där jag bor, stället som jag hatar. Stället som jag älskar och stället där jag pratar. Snälla Gud, hur fan ska jag ta mig ut? Hur fan ska cirkeln brytas och få ett fucking slut? För ormarna i gräset och gamarna i himlen. Tårar från kinden när Gud öppnar grunden. Alla dessa pengar förpestar våra sinnen. Nu till mina grabbar, jag hoppas att ni hinner göra en förändring innan det blir svart. Jag blir lagt, det är fucked up, ut till min trakt. Nere på gatan där vi kommer från är det lätt att hatet tar över dig. Kanske det bryter dig i det. Men dagen du vaknar och reser dig från sorgen när du bär på. Gå framåt, känn på allting och förstå varför du...